Här har vi en Oscar som tyvärr har blivit dundersjuk. Ja, men jag kan ändå baka lite. Orkar baka lite. Vad gör du för gott här då? Det här är ju scones. Och inte vilka scones som helst. Det är världens bästa scones. Får se dina scones då. Ja, titta på de här små räckorna. Ska vi se om de är varma. Se om de är bra. Så som jag har. Vill du ha överdel eller underdel? Den får du. Den får Oscar. Ja, men vad tycker du Oscar? Ska vi köra en liten house tour efter frukosten kanske? Ja, det måste vi göra. Det är inte jättemycket att se. Men det är mysigt. Ja. Väldigt mysig lägenhet. Och vi kan ju berätta att nu är det inte helt klart än. Men vi kanske ska flytta ju. Ja, sjukt. Det är i sin linda. Ja. Ni får passa på att se den här lägenheten medan vi har den. Ja. Kör en liten house tour. Precis. Men nu, scones. Så, Oscar, ska du kan få ge oss en liten tour över vår mysiga lägenhet. Precis. Alla 2 rum och Ja. kök. Ja, det är inte jättestort här. Men vi trivs bra, det är mysigt. Men här är köket i alla fall. Och Meira har varit fantastiskt grym och ordnat upp hela den här ytan med glas. Så det är väldigt enhetligt och snyggt och prydligt, det gillar vi. Och ja, här lagas det mat. Ganska ofta. Kanske inte nu efter Lib, då har vi varit ganska dåliga. Vi kommer vidare till höjdpunkten på lägenheten. För det första har vi det här knarriga golvet. Lyssna här. Sen kör vi en liten mathörna här. Ja, det är praktiskt. Tar oss till andra sidan här. Lite bokhyllor. En donut. Sen har vi ju massa elefanter här. Från, ja, både så här från resor du har gjort tidigare, men också några som vi har gjort tillsammans. Vi har samlat på oss. Men det kan vi berätta mer om sen. Vi tänkte väl att vi ska köra lite storytime. Storytime! Vi tittar här. Om det var någonting jag var väldigt tydlig med var att jag är villig på att förändra allting med den här lägenheten. Men tvn ska vara kvar. Och ljudsystemet. Det fanns väl inget grabbigare än det, men det är så där. Och sen har vi ju ön i lägenheten. Här har vi soffan. Kan ni gissa vilken Meiras plats är och vilken min plats är? Meiras och här. Här får jag vara. Det var väl vardagsrummet? Ja. Mer eller mindre. Ska vi kika lite kort på sovrummet också? Kan vi göra. Går man hela vägen. Det som jag ändå tycker är nice med den här lägenheten, det är att man ser från ena änden av lägenheten till den andra. Den är lite genomgående. Här har vi en liten Meira sminkstation. Sitter om varje morgon. Och här har ju du the bulk of your clothes. Utöver det som är under sängen, där uppe och även, om vi backar lite grann, i dessa 2 garderober. Ja, badrummet kan vi skita i, det är inte så himla kul. Ja, så det var våran lilla lägenhet. Har ju funkat super som en första lägenhet tillsammans. Vi tittar ju på större men trivs väldigt bra här också. Tänkte att vi kör lite storytime och svarar på lite frågor som vi ofta får. Men nu blir det semmelfika. Yes. Vilket härligt väder vi har. Jag borde ta in mina öronmuffar. Ja, det borde du ha gjort. Och jag brukar inte ha solglasögon på mig. Men jag har gjort min ögonoperation så att jag ska försöka vara lite snäll mot ögonen. Vi ska gå och köpa semla. Ja. För du älskar semlor. Älskar. Över allt annat. Kan man säga. Kan man säga. Ja. Ja, men jag ska se om vi hittar några goda då. Är du med på semmeljakt?
Nu har jag haft tag på semlor. Så taggad. Viktigt med kaffe till fikat. Har du hört att Elon Musk är verklighetsfrängd? Tror ni att Biden ställer upp för omval? Wow. Det är imponerande. Mm. Ja. När man har en man med skägg. Trodde du i kapslarna att jag skulle ha skägg förresten? Vi pratade aldrig om det, va? Nej. Vi pratade ju faktiskt aldrig utseende. Och så här, man får prata utseende om man vill. Det finns ju inga regler egentligen kring vad man får och inte får säga där inne. Nej. Vi sa ju ändå att vi inte ville prata utseende. Vi ville köra experimentet fullt ut. Göra det så som det var menat. Du gissade ändå till det att jag hade långt mörkt hår. Eller? Du såg det i en dröm, sa du? Förlåt, jag bara sitter och äter den här semlan nu samtidigt som jag pratar. Jag kan inte kontrollera mig själv. Nu är jag lite kvar bara. Klar? Man fick ju såna här block första dagen. Och här inne finns lite så här scheman över vilka dejter man hade, vilka tider. Och sen så antecknade vi ju också från varje dejt. Och så fick man också lite så här förslag på samtalsämnen inför varje dag. Då ska vi se. Och dag 1. Min första dejt dag 1 var Sergio. Vad sjukt. Jag hade Emilia faktiskt. Extrovert, social och ärlig. Hade jag skrivit på henne. Jag gav dig 3 stycken plus. Du fick en stjärna. Ja. Hur rankade vi varandra första dagen då? Ja, det här är intressant. Efter första dagen så skulle man rangordna alla man träffat. Och det avgör liksom sen lite vem man träffar dag 2. Och jag satte dig som nummer 2. Jaha. Du var min 3. Nummer 3? Vem hade du som nummer 1 då? Jag hade Isabelle som nummer 1. Och vem var din 2 då? Emilia. Så jag var din 3. Det här var ju början. Men vet du vad vi har här? Vi skrev faktiskt en bucket list på vår sista dejt. Ska vi kolla hur mycket av det här vi har... Hur mycket vi har bockat av på vår bucket list? Ja. Resa till Italien, Indien, Miami, LA, Australien, Brasilien, Filippinerna, Vietnam. Oj, vad många. Vi har inte gjort något av det, men vi ska faktiskt resa till Filippinerna om bara några veckor. Ja, det är det. Mindre än en månad. Bruncha på Nytorget. Ja, check. Fightboxpass. Check. Flyga med Oscar som pilot. Alltså, Not check. det kommer ju aldrig hända. Jag är rädd, men jag behöver bara lite tid. Midsommar på Husarö har vi gjort. Ja, som min första riktiga svenska midsommar. Fästingar, myggbett. Ja. Dansa runt stången hade jag aldrig gjort innan. Det var första gången. Det var ju lite kul. Okej, så 15 punkter så har vi ändå checkat av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är bra jobbat. Ja. Vi pratade ju om elefanterna lite innan. Så man har en dag i kapslarna där man får utbyta presenter. Jag, som ni vet, älskar elefanter. De betyder mycket för mig. Jag har elefanter i hela den här lägenheten. Ja, det är mycket elefanter här. Så jag hade en liten elefant och man kan öppna den. Och i den skrev jag ett litet kärleksbrev till dig. Och det var den presenten du fick sen den dagen i kapslarna. Alltså jag är så frustrerad över att det här är bortklippt. Och det är inte bara en sekvens i Love is blind i vår säsong. Det är liksom konsekvent från den dejten fram tills bröllopet. Den här elefanten var med överallt med det här kärleksbrevet. Vi gjorde en helt egen historia till det. Ja. Eller av det. Du fick elefanten
Sen hittade vi en elefant på Cypern. Du hade elefanten i ditt tal på bröllopet. Jag hade den när jag gick ner på knä på revealen och visar jag har den fortfarande. Vi pratar om den hela tiden. Vi måste visa den. Ja. Här har vi elefanten. Och här inne fanns ett litet kärleksbrev. För då skrev Meira så här fint. Oskar, jag har vandrat världen runt och tillbaka. Men med dig känns det som att jag äntligen har hittat hem. Vill inte göra det här med någon annan än dig. Så ett hjärta och Meira. Gullis. Alltså känslan är ju verkligen förhöjda till 1000. Jag kände i alla fall att när jag fick det här. Vissa gav ju varandra, jag vet inte, det var parfymerade påsar och allt vad det var som skickades mellan kapslarna. Men det här var så personligt och det var så starkt. Så jag blev ju jätterörd och bara, nej men då är det vi. Mm. Elefanten var ju verkligen en så här återkommande grej under hela säsongen egentligen. Och det blev lite så här också en del av hoppet. Och absolut att oron fanns där. Alltså för mig var det så här, jag tar ändå äktenskap otroligt seriöst. Och jag tyckte att det var jättesvårt att ta ett sånt beslut när man bara hade känt någon i en vecka eller 2 veckor. Och då var det klart att jag ifrågasatte allt. Små oviktiga saker till stora saker. Men det fanns också så himla mycket fint. Det fanns ju hopp mer än något annat. Vi båda två hade en sån otroligt stark magkänsla som sa att vi hade valt rätt. Ja. Som sa att vi var varandras personer. Men man förstår ju också att man inte kan ta med allt. Men hade varit nice med lite balans. Sen hade vi ju tuffa tider också. Det ska vi inte förneka överhuvudtaget. Utan vi hade ju definitivt perioder, alltså Cypern var ju otroligt prövande på många olika sätt. Nej, men jag tror fördelen för oss, även fast man liksom kanske inte ska jämföra med alla de andra paren som var där, vad de gick igenom. Men det var ju att vi under de här 6-7 veckorna eller vad det var, vi fick testa motgångar tidigt och känna på dem. Så att det inte kom som en chock efter bröllopet. Ja. Oj, hur hanterar vi det här? Utan vi fick testa det ganska tidigt och sen, vad är vårt starkaste verktyg för att ta oss an de här sakerna? Och det var ju kommunikation. Ja, och det var ju någonting vi identifierade väldigt tidigt. Alltså redan i kapslarna visste vi att vårt starkaste... Ja. Det var vårt starkaste verktyg. Jag tror också det som gjorde att vi tog oss igenom allt. Låter ibland som mina pruttar. Ja, ett annat sätt för oss att visa mer av vår relation och vår resa kommer ju vara genom YouTube. Så se till att prenumerera på den här kanalen för vi kommer att börja släppa fler videor. Ja. Och ni får jättegärna komma med förslag på vad ni vill se. Ja, jättegärna. Det här blev ju en första lite så här kolla runt lite hemma hos oss och lite storytelling. Men sen är det upp till er vad ni vill se egentligen. Så kommentera här nere eller skriv på våra Instagram-kanaler. Och vi kommer dock tyvärr bli tvingade att följa med på vår resa till Thailand och Filippinerna här om några veckor. Ja, men det blir kul. Det blir kul. Så där ska vi försöka vara flitiga och uppdatera. Förhoppningsvis så hittar vi wifi och sånt också när vi är där. Vi ska köra lite island hopping. Så ni bestämmer vad ni vill se, kommentera och så ses vi i nästa video. Det gör vi. Ha bra. Hej då.